Det är en väv av elektricitet helt enkelt. Det är en stund av magi som fångar in det som gör att du kan göra ditt absolut bästa så helt enkelt. Jag började redan 73 med att stå på scenen för att jag kände att det var skulle komma att bli otillräckligt att enbart publicera mig på boksidan. Sen är jag ju uppvuxen med blues och rock and roll, så det var ju naturligt att vilja nå ut med texterna till en publik och att få kontakt på det sättet och få ett gensvar. Alltså. De flesta författare klagar alltid över att de aldrig får möta sin publik. Det som, du vet, de skriver en bok, det är som att sända iväg ett brev som de aldrig får svar på. Det måste vara väldigt deprimerande. Nej, jag tänkte bara det här sättet då. Och läsa som du har på scen, hur har du hittat fram till det? Nej, fullständigt naturligt för mig alltså. Jag menar, det finns ingenting som är så tröttsamt och så kallade poeter som står och döljer sina ansikten i ett manuskript och läser innantill eller idkar någon sorts högläsning från scenen. Jag menar, vad är det för speciellt med en fadosångerska eller en bluesångare eller en, you name it, va? Det är klart att den utlever så att du måste ge. Jag ger alltså. Jag kan inte göra någonting med ena handen, utan det här är, jag blottlägger mitt nakna hjärta totalt alltså. Så efteråt så går det ner ett par kilo alltså, helt enkelt. Men det är en form av kärleksförklaring. Du ger en hel del. Du får ju enormt mycket tillbaka alltså, från publiken. Du får en sån valsam energi så att du kan gå på det en månad efteråt. Och plötsligt tycker jag att tillvaron är i grunden ganska fantastisk. Det är underbart.